kommer bli intressant att följa. Jag tänker vi avslutar diskussionen med modersmålsundervisningen. Ja, för den, den tycker jag var väldigt intressant. Ni vill minska eller, det här är min tolkning, ja, så nu får du säga om det är rätt ja. eller fel. Ni vill minska eller ta bort modersmålsundervisningen för invandrare i grundskolan. Ni menar att kunskaperna i modersmålet kan man få hemifrån. Har jag tolkat det rätt? Ja, du har jag tolkat det helt rätt. Bra. Och varför är det här en viktig åtgärd för svensk skola? Ja, först och främst ska vi fokusera på svenska språket för de som har annan bakgrund än svensk bakgrund eller med två utländska föräldrar. Många är ju födda här i Sverige men har två utländska föräldrar. Svenska språket är ju nyckeln till allting, till skolundervisning, till kunna prata så man får ett jobb sen. Jag menar, om vi förutsätter att folk med utländsk bakgrund ska kunna bli läkare och allt möjligt. Då måste de ju behärska det svenska språket till fullo. Och det är en del, det är den viktigaste delen. Den andra delen är att den här hemspråksundervisningen ger inte tillräckligt mycket för att det ska vara värt vad det kostar. Riktigt. Jag har ju själv sett en del hemspråksundervisning av varierande kvalitet. Och eh, ja, Jag har sett någon gå ut ha finska som hemspråk. De pratar, Barnen och föräldrarna pratar flytande finska. De kan föra vilka samtal som helst på finska och så kommer och ska ha hemspråksläraren finska. Det, det är ju ett nationellt eh, hemspråk, finska, så det är lite speciellt. Men, de Då går de ut när det är vår och går ut och pratar om vad träd och blommor heter. Och jag vet ju att den här eleven kan allt det här som de pratar om. Alltså, sen sen pratar vi lite innan vi startar den här inspelningen om att eh, hemspråksundervisning ofta, ofta i praktiken inte sker på skoltid. Men i den mån det gör det så är det inte värt att ta bort. Uh, skollektioner för hemspråk, alltså uh, när eleven kan hemspråk. Uh, nu, är det, nu när jag sa att det finns varierande kvalitet så finns det väl säkert hemspråksundervisning av mycket god kvalitet också. Men, alltså skolan klarar inte av att lösa alla problem och ta hand om alla aspekter av individernas utveckling. Jag tror inte det. Jag, jag tror att familjen eh, också får ta ett kanske större ansvar om inte skolan får måste kanske koncentrera mer på kärnämnen och på det här sociala. Så jag tror jag inte att skolan i långa loppet orkar mer det här med hemspråk. Och, och framförallt som jag har sett att en del av de här hemspråkstimmarna har känts väldigt meningslösa. Så det är, en del elever kan nästan lika mycket av hemspråket som lärarna som kommer dit och ska ha hemspråk. De pratar hemspråk i familjen. De pratar, i de åtta timmar, det är de ju inte, de kanske är sex, sju timmar i skolan. Och ser de hemma och pratar tio timmar sitt hemspråk. Ja, men, vad gör den här hemspråkslektionen då? Som man kanske tar från en annan skoltimme? Nej. Alltså det, det är inte vettigt. Hur många andra länder har man hemspråk liksom för folk som kommer från andra länder? Jag är osäker på. Det är kanske bara Sverige och något land till man har hemspråksundervisning. Den, det vet jag faktiskt inte. Värt att kolla upp. Intressant ja. frågeställning. Jag, jag håller inte riktigt med i att man ska ta bort modersmålsundervisningen. Jag tyckte en intressant sak när jag började läsa om det här så stod det att Modforskningen säger att det är väldigt viktigt med identitet. Att det här hjälper att stärka individens identitet. Och saken är, du, näm du nämner några exempel. Jag tror att eh, du har tittat lite på, du måste tänka att vi är ett helt nytt landskap just nu av typer av elever. Jag tänker andra generationens invandrare. Mm. Där har vi enorma problem med identitetskris hos de här ungdomarna. För de har ingen aning vad de är, vem de är och så vidare. Mång det första jag brukar höra när jag kommer till en ny skola är Heddy du låter som svensk, säger om Du låter som en svensk. Och då brukar jag säga, ni är födda i Sverige. Jag är en flykting. Ni kommer alltid vara mer svenskar än vad jag någonsin kommer vara. Och de har inte riktigt förstått vem de är i sitt sammanhang. De har Nej, inte riktigt insett. Ja. Och på många, på många platser kan till och med Alltså svensk identitet betraktas som negativt. Och så, det, blir, det är bara en soppa av osäkerheter och eh, för, eh, för tam identitet. Och Jag tror att modersmålsundervisningen hjälper i rätt riktning. här. Att Sätter eleven i ett sammanhang och förstår eh, att okej, okay, mina föräldrar kommer inte härifrån, men jag bor här i Sverige och så vidare. Att man får ett helt annat sammanhang. Jag tror inte det, är en lö alltså, det löser alla de här pusselbitarna, men jag tror det är i mm. rätt riktning tänker mm. jag. För jag, de personer du nämner med Finlands svenska säger man så? Mm. Eh, du nämnde din kompis där. Eh, men när vi pratar andra generationens invandrare, de kan, de kan sitt vardagliga språk. Man brukar säga att man, man behöver ungefär tusen ord i ett språk för att kunna klara sig ungefär. Eleverna kanske kan 50, max 100 och det är så här standard vardagsfraser som de blandar med svenskan. Mm. Så jag tror den här nya generationen, det, det, det gäller inte för de här. Jag tror de behöver, även om det bara är en timme. Och jag kan säga i min modersmålsundervisning, jag var, jag var ändå rätt nöjd med den. Dels fick jag lära mig ett helt nytt alfabet och sen vi pratade även om annat som inte bara handlade om eh, själva språket. Det var mer om kultur, det handlade mer om historia, saker jag inte hade någon aning om. Mm. Och det där hjälpte mig att sätta mig själv i ett sammanhang. Hur tänker du kring det här? med det? Ja, jag har inte tänkt, ja, det är lite... På ett vis är det lite roligt, för när jag började min politiska bana, då fanns det ett parti jag gick med i, Botkyrkapartiet, det finns inte längre. Då var jag på en debatt och då diskuterade vi vissa invandrargruppers förhöjda brottslighet, alltså. Att de hade en högre kvot av brottslighet än till exempel eh, svenskar med svenskt ursprung. Och då kommer jag med samma förklaring som du kom med nu. Att de var i en identitetskris. Att de hade inte hemlandets kultur och regler. Och de hade inte lärt sig Sveriges kultur och regler. Och föräldrarna hade inte lärt sig hur man uppfostrar sina barn i Sverige, men de visste hur man gjorde i hemlandet och det, det var ju kanske en örfil. Och det fick man inte göra i Sverige och det blev ett vakuum, ett kulturellt vakuum. Och jag fick jättemycket kritik liksom. När jag, jag, jag sa precis det som du sa för som förklaring till en ökad brottslighet då. Inom vissa områden, det gäller inte all brottslighet naturligtvis, men, men en, en viss typ av brottslighet. Så. Vad var deras motargumentation då? Ja, det jag hörde var att jag var rasist. Mm -hmm. ja, då var det från oppositionen du hörde det? Då. Ja, det var alla, okay. par, alla andra partier. Okay. Det här okay. var, kan det ha varit 2006 eller 2002? Okay. Jag skulle inte föra samma sak idag. Nej. Nej. Men, men Nej. håller du med om det, det jag ja, Jag har att... inte tänkt på det här just i samband med modersmålsundervisning. Och det, det kan ligga någonting i vad du säger. Det, det kan det göra. Men... Faktiskt, jag, jag säger inte emot det Nej. Men jag tror inte skolan klarar av också modersmålsundervisning. Vi gjorde någon undersökning ja, för jättelänge sedan. Det var när jag var med i Botkyrka-partiet och då kostade liksom hemspråksundervisningen en, kro, en kro, skattekrona liksom, på, på kommunalskatten. Så var en krona modersmålsundervisningen. Men, kan vi inte lägga den skattekrona på svensk undervisning så alla... Det finns den här aspekten, jag håller med om att det, det kan finnas men den här tycker... identitära aspekten också. Absolut, men du, du nämner en viktig sak här. Du, du pratar om, för det, det stod i ett partiprogram att, de, att man vill, ni vill öka svensk undervisning då. Ja. Och Jag tänkte bara fine, okej. Okay. Men sen tittar jag på forskning som säger att elever, och det här fanns det jättemycket forskning kring, elever som går på modersmålsundervisning, presterar bättre i svenska och andra språk. Jag har inte de, sett den, jag kollar jättemycket, jag har inte sett den forskningen. Jag kan skicka den till dig sen. Men, för mm. de menar att man får som en referens. Alltså, ju mer större ordförråd du har i ditt modersmål är det mycket enklare att bygga ett större ordförråd i svenska. Mm. Det, det var den kopplingen de gjorde. Och sen pratade de om en annan aspekt var att, jag är mattelärare, så de, mm. jag tyckte det var intressant det här med att matte behöver ju egentligen inte... För många områden har problem med språket. De har inte problem med matten. Så när de får problemlösningsfrågor så är det ja. inte oftast matten de faller ja, på, utan känner... språket. Ja. Och det känner du igen. Ja. och Då tänker jag då kan det vara en jättebra eh, resurs att man kan använda... Vad heter det nu igen? Eh, är det modersmålsläraren? Studiehandledare. Mm. Det finns mm. en studiehandledare på det här språket. Att man använder studiehandledarna för att förklara vad en älg är. Mm. Eller vad, vad färgen röd är och så vidare. För det är oftast de här orden de faller på. Mm. Hur tänker du kring, nu säger du att du inte har hört den här forskningen, men hur tänker du kring mm. den aspekten? Nej, jag, jag, alltså jag, jag var ju politisk sekreterare 2011 till 2014. Jag, alltså, det, de sa att det fanns forskning, jag kollade. Jag, jag läste en så här jättetjock bok om eh, hemspråksundervisning. Och, och, och så, alltså det var, inga, det var inga direkta bevis för att, att det skulle vara. Det, det var liksom allmänt svammel tycker jag. Det, det var ingen riktig forskning som visat att det här gav resultat. Däremot läste jag om Danmark avskaffar ju sin hemspråksundervisning på grund av att de, de upptäckte att det gav ju faktiskt inga resultat på skolarbetet. De har gjort två studier i Danmark. Så att, ja. Jag, jag, jag ha forskningen framme, jag Se vilket år den kom ut. De, mm. Båda var från Skolverket. Mm. Och de kom, Den ena kom... Den var senast uppdaterad i år. Och den här kom också i år. Så de är, mm. Jag läste en gammal rapport då, från Skolverket. Jag tror de var från Skolverket. Eh, och då. Alltså då hade de gjort någon studie på människor som flyttar från de engelska kolonierna till England. Nja, hemspråksundervisning. Jag menar, de kunde redan engelska när de kom till England. Det, det blev helt liksom bakvänt, för det, det var inte alls i våra förhållanden. Det var helt andra förhållanden. Uh, så att, ja, Jag har inte hittat någon sån forskning. Och sen... Det är ju två olika saker. Om man kontrollerar om hur barnen, eleverna presterar när de får hemspråksundervisning utöver den vanliga skoldagen. Eller om man ersätter hemspråksundervisningen med undervisning, Alltså då får de ju mer undervisning i svenska. Min erfarenhet, jag bor ju bo, som vi pratade innan, jag bor ju i Tumba, Storvreten och jag menar, små barn, de kan ju sitt hemspråk. Chokolater skriker två-treåringar. Liksom de, de kan ju hemspråket. De pratar åtta 12 timmar om dagen med sina föräldrar. Nu pratar du om andra generationer, jag är inte, jag är inte insatt i det. Nej, för jag, där, där jag kan säga, jag, jag hade, nu märker jag att du hade inte tänkt från mitt perspektiv och jag hade inte tänkt från ditt. Och jag, jag köper där du säger att vissa generationer för kanske att man kunde hemspråket på ett annat sätt. Men jag tänker mer vad jag ser framför mig idag i mitt klassrum mm. och det nya samhället vi har. Eh, behöver inte hålla med varandra, hålla med om det här. Men eh, jag, tycker det, jag tror det är viktigt modersmålsundervisning mm. i alla fall. Alltså det kostar enormt mycket pengar modersmålsundervisningen. Och, eh, ja, vad ska vi lägga resurserna på? Det är en intressant fråga. Men jag förstår också det här identitära problemet som du tog upp, alltså det här med identitet och så. Det är, ett, det är säkert ett stort problem också, absolut.